Hej och varmt välkomna hit till Sverige Live här på Vision Sverige. Och vi har en fantastisk kväll framför oss. Jag har med mig Nathalie Tillberg och Isabelle Hägglund. Två fantastiska tjejer som är två helt underbara och väldigt starka vittnesbörd. Så kväll blir en vittnesbördskväll. Så varmt välkommen hit. Jag ska inte säga så jättemycket mer egentligen. Men du kan sms in dina bönämnen. Vi kommer inte be just ikväll. Men du kan alltid smsa in dina bönämnen. För vi kommer att be för det som du skickar in. Så det kan du göra ikväll. Men du, varmt välkommen. Jag vill börja med lovsång som alltid. Nu ska vi dyka ner i Guds ord. Och sen bjuder vi in Isabelle och Nathalie hit. Varmt välkommen hit. Yes. Du, min vän, jag vill gärna bara dela kort med dig. Ett ord här ifrån Johannes evangeliet kapitel 6. Och Jesus, han säger så här. Jag är livets bröd. Den som kommer till mig ska aldrig hungra. Och den som tror på mig ska aldrig någonsin törsta. Och det är starka ord det här som han säger. Jag är livets bröd. Den som kommer till mig ska aldrig hungra. Den som tror på mig ska aldrig någonsin törsta. I honom har vi allt vi behöver. Du vet, människor söker och hungrar så mycket i livet. Springer runt, försöker fylla sig med olika saker. TV-spel, relationer, pengar, jobb. Barn, mina barn i mitt liv, och nu är barn underbara. Jag älskar barn och man ska älska barn. Men tänk om de blir livets bröd. Det kommer bli dåligt för mig. Det kommer bli dåligt för dina barn också. Om du har barn som, att de är ditt syfte enbart, att det är de som fyller dig, det är inte bra för dem. Det kommer bli en dålig relation, och framförallt du kommer inte kunna bli fylld med dina egna barn. Alltså, Jesus, han är den enda som kan fylla dig på ett sätt som tillfredsställer dig. Och då kommer alla andra bitar runt om i livet få en helt annat liksom plats i ditt liv. Och du kommer ha en helt annan glädje också för den delen i de andra bitarna. Du kommer ha en helt annan typ av glädje, till exempel om du talar om barn, i dina barn, när Jesus var ditt livsbröd. Du vet, Jesus, han älskar barn. Gud, Fadern, älskar barn på ett sätt som ingen annan kan göra. Så att, men vad heter det? Jesus, det är han som är den. Och man säger det ibland lite grann på skämt kanske. Och kanske också i dietvärlden så brukar man säga så här: hej, du blir vad du äter. Och på ett sätt så är det ett, ja, det kanske stämmer, jag ska inte vara någon dietist här inte. Men när det gäller det andliga så är det så, definitivt att vi påverkas av det som vi tar in. Du berörs av det som du tar in. Inte bara det som du äter fysiskt, men det som du tar in, dina intryck. Den du låter dig fyllas av. Och här måste vi avgöra, vad är som ger liv? Vad är det som är beständigt? Vad är det som består? Min vän, enbart den högsta guden kan ge dig det som du behöver. Enbart han är den som är evig. Det är bara Jesus som älskar dig. Alla andra gudar eller pengar eller, alltså det finns ingen som säger jag älskar dig, jag har dött för dig. Men jag skulle dö för dig en gång till ifall det skulle behövas. Det kommer inte behövas. När Jesus stod för dig på korset så var det allt. Men det finns ingen annan som har sagt så. Mohammed har inte dött för någon. Buddha har inte dött för någon. Pengar har inte dött för någon. Din fru eller din man har inte dött för dig. Och kan inte göra det heller. Utbildning kan inte dö för dig. Ett bra hus. Välfärd. Ett politiskt system eller ett parti eller en partiledare kan inte dö för dig. En programledare kan inte dö för dig. Bara Jesus har gjort det. Det är bara han som kan ge oss allting som vi behöver. Vi behöver ta emot honom. Och Jesus, det, alltså det här är inte någonting som är svårtillgängligt.
Utan det här är någonting som han ger fritt. Han ger av sig själv. Han vill möta dig. Han vill att du ska ta emot honom. Få lära känna honom. Få bli hans vän. Du ska få ta emot honom på en insida och att du ska få bli fylld av honom. Han älskar dig. Han vill ha en relation med dig. Och jag läser det en gång till. Jag är livets bröd. Den som kommer till mig ska aldrig hungra. Och den som tror på mig ska aldrig någonsin törsta. Du vet hur jag är att vara hungrig, att törsta. Man blir torr. Det blir bara ett fokus. Det är bara det här som jag är ute efter. Man kan ha många behov, men när man är hungrig eller när man är törstig, då är det enda man tänker på. Det är livsviktiga behov. Jesus kommer fylla dem. Ikväll kommer jag ha vittnesbörd med två tjejer som har sökt, som har varit hungriga, som har törstat och försökt hitta någonting att fylla sina liv med på olika håll tills de fann Jesus. Och det underbara med honom är att han är densamme för alla oss. Han är densamme, säger han själv, igår och idag och evighet. Det innebär att han gör samma saker igår, det gör han idag. Och det som han också gjort igår och han gör idag, det kommer han göra imorgon också. Du kan ta till den här vittnesbördan och säga till dig, för dig själv, eller för om du har en vän som du kanske ber för, att det här kan faktiskt Jesus göra för dig. Det här kan Jesus göra i min väns liv, i min mammas liv, i min sons liv. Och så vidare. Han älskar dig. Gud välsigne dig. Yes, hörni, nu har jag med mig här Isabel och Nathalie. Vi tar in dem på en gång. Välkomna hit. Tack så mycket. Jättekul att ha er här. Är det bra med er? Ja. Härligt. Så bra. Ni bor på Gotland. Mm, precis. På Fårö. På Fårö. Så utanför Gotland. Ja, typ. 7 minuter med färja. Ja, men vad härligt. Och du är från Gotland. Ja. Härligt. Men från de som inte känner er, vilka är ni? Ni hänger ihop? Mm. Ja, nu gör vi det. Precis. Ja, men vilka är vi? Vilka är ni? Vi älskar Jesus. Mm. Så, och vi bor tillsammans då på Fårö sen i somras. Och det var då vi har bara känt varandra i ungefär ett år. Mm. Så det är en väldigt ny resa. Och Gud har gjort mycket i vårt liv, bara den här korta tiden också. Mm. Som vi ska dela mer av. Kul. Ja, det ska vi få höra. För båda ni är ju relativt, nu börjar det bli, nyfrälsta. Mm. Fast ni har gått med Herren ganska starkt under en lång tid nu. Men ni har båda blivit frälsta ungefär nästan samtidigt, va? Mm, 2,5 år sedan. Och för mig typ 3,5 år sedan. Ja, fantastiskt. Mm. Halleluja. Vi ska få höra på det. Jag ser verkligen fram emot att få höra er vittnesbörd. För de är starka, vet jag också, att veta att det berör människor. Verkligen. Nu ska vi ta och börja med dig, Nathalie. Dig Isabel. Ja, yes. Vad säger du om det? Vad tycker du om det, Nathalie? Det låter väldigt låter bra. Härligt. Mm. Då gör vi det, tycker jag. Mm. Ja, som sagt, för 2,5 år sedan så skulle jag ju aldrig tro att jag skulle sitta här och bara jubla och säga att jag älskar Jesus. Men jag är uppvuxen i en kristen familj i en liten by som heter Vännäsby utanför Umeå. Och där så var ju jag mycket i kyrkan och allt från söndagsskolan när jag var liten. Och sen började jag ungdomsarbetet och ja, men jag var mycket i kyrkan och tyckte att det var väldigt roligt. Ett kyrkbarn. Ja, ett kyrkbarn. Precis, ett klassiskt kyrkbarn. Och jag, ja precis, jag var ju där men mycket för mina kompisars skull. Mm. Så vi hade ju väldigt roligt med läger och så vidare. Scouter säkert. Inte så mycket faktiskt, utan mest läger och skoj och lek. Men jag hade ju ingen personlig relation med Jesus. Jag fick ju växa upp med att jag är Guds barn och att jag är en ny skapelse i honom. Och så. Men jag hade ju inte fått möta honom personligen och jag var ju inte på nytt född. Mm. Det här var när du var barn liksom.
Ja, precis. Exakt. Lågstadie, mellanstadie och... Exakt så. Men det var ju inte det coolaste att vara kristen. Mm. Så att jag skämdes utanför kyrkan och i kyrkan var det ju som att jag ville ju inte skämmas för att jag var kristen. Så att jag levde lite dubbelliv. Mm. Men kände du dig trygg i kyrkan? Absolut. Wow. Verkligen. Där kunde man verkligen vara sig själv. Och det var en väldigt fin tid. Så du passade egentligen in i kyrkan? Absolut. Som barn? Mm. Men ändå så... Ja, precis. För det var ju att jag hade ingen personlig relation med Jesus. Jag, så att det var ju mer att jag var där för det sociala. Men när jag var ungefär 16 år så blev det mer att mina kompisar utanför kyrkan började festa. Mm. Och, ja, men helt enkelt så. Jag tyckte att det här var ju spännande. Och det var ju lite coolare att vara utanför kyrkan och så. Så att det blev mer och mera. Just det. Så att jag, till slut så lämnade jag helt enkelt kyrkan. Och började leva då, ja, men mycket festande och killar och försökte fylla mig med olika saker och så. Så det var ändå ett behov att du ville fylla dig med någonting? Ja, men absolut. Och när man är så ung också, alltså, det var ju mycket, ja, men, bekräftelsebehov och så, speciellt om man inte känner fadern och är uppfylld av hans kärlek, så var det ju mycket att försöka få bekräftelse från annat håll och duktiga flickan med skola och försöka... Kan du säga att du behövde fylla dig även när du var i kyrkan, att du inte hade relation med honom, att du kände som hej, jag måste fylla mig med någonting, eller kom det här sen att du började känna hej, jag vill fylla mig med det här? Nej, men absolut. Så, som du säger. För jag var ju inte uppfylld av den helige ande och hade en personlig relation med fadern. Så absolut så fanns det ju en hunger där. Mm. Ja, även när jag var i kyrkan helt enkelt. Just det. Wow. Men sen tog du studenten och flyttade hemifrån. Precis. Och flyttade runt och reste. Ja. Äventyrade. Mm-hmm. Mycket. Jag har varit runt om i världen mycket och även i Sverige. Men testa på mycket. Och det har ju varit, för att jag har ju varit en sökare. Så jag fyllde ju mitt liv med resor, med bungyjump, skydiving och mycket festande och även droger. Mm. Mycket killar och sådär. Jag bodde i Göteborg under ett tag och pluggade till statsvetare. Mm. Och där så blev jag helt enkelt till slut så tom och så less att den här livsstilen, jag klarar inte av en dag till. Jag var så tom. Och det här var ju 2014 ungefär. Så, och jag bestämmer mig att när det här med det andliga, för att jag hade ju inte förnekat Jesus Kristus, utan om det var någon som frågade så kunde jag säga att jo, men jag är uppvuxen i en kristen familj och tror ju ändå på någonting och ändå sett mycket mirakel i min nära familj också. Ja, för din familj har varit en sån här mirakelfamilj, så det var ju inte att du var långt borta på så sätt att det var en tom kristendom? Nej, precis. Utan min pappa var deprimerad och de bad för honom. Och så en vecka efter så var han tillbaka på jobbet och full av liv igen. Och min mamma blev helad i sin rygg. Det är ju fantastiskt. Helt fantastiskt. Alltså Jesus, han är... Det är mäktigt. Wow. Så jag kunde inte förneka honom. Men jag hade ju aldrig fått vara med om någonting själv. Men så trots att det ändå var väldigt starkt i din familj och dina föräldrar var då verkligen... Så troende och på nytt födda och men så hade du ändå inte själv fått det, fast du var så pass nära det. Precis, exakt. Ja. Wow. Och precis, det var ju det att jag fick aldrig höra evangeliet. Utan jag fick mer höra att jag är Guds barn och jag, det är bara att ta emot Jesus i sitt hjärta. Men vad predikade Jesus när han var här på jorden? Jo, omvänd er så ska ni få syndernas förlåtelse. Amen. Döp er så ska ni få den heliga anden. Så det fick jag ju aldrig höra. Mm. Att faktiskt, även jag som ett kyrkbarn var född in i synden. Ah. Att jag måste vända om och be Gud om förlåtelse. Just. Och där kommer han. Mm. Så istället,
ja, jag fick egentligen aldrig det rätta predikan helt enkelt, att jag kunde ta det steget. Vi tar en kort break, men det är bara tack att du delar. Jättestarkt och så viktigt att få höra. Ska du höra på Isak här, tror jag, om jag hörde rätt här. Så kolla på det här korta klippet just nu och sen är vi alldeles snart tillbaka. Johannes evangelium 17:3 säger att det här är evigt liv. Att ni kan känna honom, Gud Fadern och Jesus Kristus som han har sänt till världen. Och jag märkte själv i mitt liv att det var många gånger som jag inte kände Gud. Egentligen tog det många, många, många år innan jag kom till den uppfattningen att jag kände inte honom. Jag visste inte vem han var. Jag trodde att jag gjorde det eftersom jag gick till kyrkan. Sen till slut så började jag uppleva att han talade till mig. Och att han talade till mitt hjärta och sa saker till mitt hjärta som till exempel: hej, vet du vem jag är? Vet du hur god jag är? Eller tror du bara att jag är sån här och sån här? Vet du vem jag är på grund av vad andra människor har sagt om mig? Vet du vem jag är på grund av vad Bibeln har sagt om mig? Vilket är bra. Men vet du själv vem jag är? Och vet du hur min röst låter? Vet du hur min närvaro känns? Ni vet, om du har någon som du bor tillsammans med, kanske en nära vän eller en familjemedlem, och den talar från ett rum bredvid, så vet du att det är, säg, din morsa eller din syrra, eftersom du har varit tillsammans med dem. Du har spenderat tid med de här människorna. På samma sätt så kan du veta om Guds närvaro, om det är Gud som talar till dig, om det är Jesus Kristus som knackar på ditt hjärtas dörr. På samma sätt kan du veta det eftersom du har varit tillsammans med honom, du har spenderat tid med honom. Och det ser ut så här. Du går in i ditt egna rum eller du hittar en plats i ditt liv. Kanske det är när du står i duschen, kanske det är när du kör i bilen. När du bara connectar med honom. Det här kan du göra var som helst, när som helst, oavsett om det finns människor omkring, oavsett om du har barnen runt omkring dig, eller, alltså, du kan göra det när som helst. Egentligen så var det därför Jesus Kristus kom hit, för att han skulle kunna bryta alla murar som fanns mellan dig och Gud, så att du skulle kunna ha en öppen relation tillsammans med honom. Det är hela orsaken varför vi kallas för kristna. Ändå så är de flesta kristna, har de totalt glömt bort varför de är här, för att kunna känna honom. Det är därifrån all frukt kommer i ditt liv. Det är därifrån all glädje och kärlek kommer, från att du vet honom, att du känner honom. När du ser på Kristus så blir du som honom. Men du kan aldrig bli som honom om du inte ser på honom. Om du inte spenderar tid med honom. Så gå in i ditt rum, stäng dörren, gå ner på dina knän och säg: Jesus, jag vet att du är där, men jag känner inte dig. Jag vill lära känna dig. Och starta en relation med den helige ande varenda dag. Det är mitt budskap till dig idag. Var välsignad. Jag är tillbaka igen här och vi hör på Isabel som bara delar hennes liv och hur du, Isabel, liksom växer upp i en kristen familj som ändå är en mirakelfamilj. Man tror på Jesus, du är mycket i kyrkan och har en trygg uppväxt. Och du får se hur dina båda föräldrar blir liksom mirakulöst helade. Din pappa blir fri från depression. Din mamma hade var någon ryggproblem, va? Ischiasnerv. Och bara en bön i Jesu namn, smärta gås. Du är fantastiskt. Helad, absolut. Men ändå så har du inte en personlig relation med Jesus. Inte fylld med anden. Och det tar dig ut i kyrkan till slut. Ja, när vänner drar i dig. Och så bara sa du så starkt ändå just att du fick höra att du var ett Guds barn. Mm. Och det landade ganska djupt i dig, verkar det som. Mm. Men att det inte hjälpte. Nej, precis. Just att Jesus kallar oss att omvända oss från våran väg och vända oss till Gud. Och det visste ju aldrig. Jag fick ju aldrig predikat ändå för mig om synd. Så jag visste ju inte varför behöver jag en personlig frälsare. Vad är korset? Vad är Guds nåd? Så därför så kom det ju aldrig till den punkten att jag kunde ta ett beslut. Men jag döpte mig när jag var 13 år och så. Men inte i omvändelse. Så det blev ju mer ett dopp istället för ett dop. Just det. Dopp istället för dop.
Och sen när du är 16 så börjar vännerna dra dig ut i kyrkan. För att, och du skäms i alla fall. Du trivs i kyrkan. Mm. Men du skäms bland dina vänner. Mm. Det blir festande, det blir killar, det blir droger också. Och sen när du är 18 så flyttar du hemifrån och börjar resa. Mm. Yes. Ja. Och vad händer här? Exakt. Jag åker runt och jag tycker ju, jag trivs ju med den livsstilen. Men, men det är ju det här ständiga på jakt efter det nya. Mycket sökande. Ja, mycket sökande. Så att jag är ju 24 så inser jag att ja, men jag är så tom. Det här går inte längre. Och i den vevan, för då tänkte jag att okej, jag ska söka det spirituella. Mm. Men ändå erkände jag ju Jesus. Men då så skaffade jag en ny pojkvän som höll på mycket med meditation och mycket mindfulness. Just det. Och meditation. Och flyttade in med en kvinna som var mycket i nyandlighet. Mm. Så allt från ja, men yoga och tarotkort. Och stenar och energier och så. Så det där tyckte jag var superspännande. Och eftersom det är så andligt så talade det där till... Jag blev ju uppfylld på ett annat vis än vad världen kunde fylla mig med. Din ande blev uppfylld. Det är inte bara själen och kroppen, men din ande vart uppfylld. Precis. Men det är någonting annat. Exakt. Mm. Mm. Så att det var ju... Att jag var ju ganska oskyldigt inne i det i ungefär lite mer än ett år. Så. Men det var att jag åkte till en kursgård som hade en yoga- och meditationsfestival, en konferens där med lite olika saker. Och det, jag kände att nu var det dags. Nu vill jag ha de andliga upplevelserna. Just det. För det trodde du på ändå. Det, var, det andliga var ju ändå väldigt konkret för det. Det där fanns. Ja, absolut. Så. Och nu ville jag ha allt. Mm. Och det var lite att avsäga sig också Kristus. För jag ville ha var den som fanns. Och det blev ju så starkt direkt. Var det liksom för dig medvetet att du sa att du skulle avsäga dig Kristus eller... Är det bara som säger efteråt att det blev så? Ja, det var ju faktiskt att jag accepterade att men Jesus, han fanns. Men han var en andlig man, liksom Buddha och Mohammed. Och, så att jag hade faktiskt accepterat liksom det. Att, nej, men han är inte den enda vägen. Just det. Sanningen, vägen och livet. Och det blev så att när jag öppnade upp mitt hjärta. Mm. Direkt efter så gick jag på meditationssession. För du sa liksom att nu vill du ta emot allt det som finns. Det vill du ha. Ja, exakt. Så då var det på nästa meditationssession. Mm. Förut hade jag bara fått känna någon slags inre frid. Men där så var det, man talar om olika chakran. Och rotchakrat här då. Jag känner en sån enorm kraft att bara stråla ner i mina lår. Och alltså det krampar bara. Så jag sitter i lotusställning, jag kan inte... hålla kvar benen och det bara krampar i 40 minuter och deltagarna bara, vad är det som händer? Och jag var så glad. Jag visste inte vad det här var för någonting, men äntligen hände det någonting för mig. Du fick uppleva någonting. Yes, och jag var på, vi hade en ceremoni att vi skulle bli på nytt födda och jag kände att jag blev det och såg världen med helt andra ögon och jag kände så mycket kärlek och så mycket tillhörighet och den andligheten som är i nyandlighet är väldigt mycket, anspelar mycket på köttet. Det är mycket ja, men tillfredsställelse och mycket, mycket kärlek och mycket... Så det är väldigt frestande att gå in just i det. Så, och jag kände väl någon slags inre harmoni, men ja, så jag var med om det. Och så var det en workshop som heter Satsang. Mm-hmm. Och det innebär att för att finna sin inre harmoni så ska man riva ner sig själv. Alltså allt vad jag är. Isabel, det är ju en konstruktion. Det är ju någon som har givit till mig. Min personlighet är också någonting som är bara konstruerat. Så det ska man alltså eliminera. Och till Satsang slut... heter detta. Ja, precis. Man ska ta bort allting som är mig själv. Mm, så att man finner den harmonin. Så att man blir som ett,
ett öga nästan, en observerare. Så det man tar in och känslor och så tillhör inte en själv. Och på det viset så ska man finna harmoni. Du tar egentligen bort hela ens personlighet då? Absolut, så det är helt tvärtom mot vad Gud vill ha skapat den till. Och det, jag har ju aldrig velat eliminera mig själv. Men bara på en gång att jag testade på det. Du känner de här grejerna. Precis, och man förstår att det är jättedemoniskt. Och det där, jag var helt såld och bestämde att jag ska åka iväg till Portugal till en guru där. Så du bara köpte det här på en gång, för du själv ville förverkliga dig själv, du tyckte om äventyr, du tyckte om vem du var ändå. Precis, exakt. Du hade ingen självhat, du kände dig tom. Ja, precis. Men du kände ingen självhat. Mm. Exakt. Utan du var gilla dig själv. Absolut. Men här på en gång när du upplevde det här så kände du, nu ska jag ta bort mig själv. Ja, exakt. Och det är ju lite det, mycket här i västvärlden så har vi ju tagit bort det spirituella lite. Och det här med mindfulness yoga och meditation och även det här, det är ju högst andligt. Mm. Så även när det har krypit in i kyrkan på en del ställen och så, att vi som är kristna ska inte hålla på med sånt. För att jag med personlig erfarenhet, det är väldigt, väldigt skadligt. Så att där sitter jag och vill eliminera mig själv helt enkelt. Tog in en helt ny liksom världsbild egentligen. Ja, exakt. Och vändningen kommer ju då att jag ringer hem till mina föräldrar. Du ska till Portugal plötsligt. Ja, precis. Till någon guru. Ja, till en moji, en guru och jag har ju inte berättat för mina föräldrar att jag har tagit in på nyandligheten den vägen. Så att jag ringer och säger att så här är det. Och de blev ju chockade. Ja, de blev chockade, verkligen. För de hade ändå en bild av att men jag är ju, ja men Isabel, hon är ju ändå kristen. Just det. Och det är ju ändå som. Så, även fast jag inte levde alls den livsstilen. Vi ska ta en kort break här. En liten cliffhanger ska vi ta. Vi är snart tillbaka. Det här är så spännande. Lyssna på det här. Men vi kan hålla på det här just nu. Och sen är vi alldeles snart tillbaka. Yes, hörni. Vi har Isabel här och Nathalie. Yes. Så får jag höra på ditt vittnesbörd, Nathalie. Så är det Isabel som är så starkt, verkligen. Men så du. Så när du är 24, drar till Göteborg, hamnar på en konferens, kommer in mer i nyandlighet och medialitet. Och sen så är det på en konferens där du känner att men nu, du har blivit berörd av, såna saker, av de här andliga sakerna. Det är stenar, det är energier och så här. Och så känner du att du liksom öppnar upp ditt hjärta. Det som finns, det vill du ha. Och sen så kommer någonting över det på något sätt för nästa session. Väldigt starkt. Och då efter det så tänker du också att okej, då ska du gå in i, vad heter det, Sanyang heter det så? Satsang. Och liksom ta bort dig själv egentligen. Någonting som inte du ville göra tidigare, men här också bara ändrat liksom inställning till vad det är för någonting. Och nu ska du bli en observatör. Ja. Man ska observera bara. Bara se på. Inte känna. Bara se känslorna men inte känna kring känslorna. För att finna den inre harmonin. Enligt det. Och så finns det en guru eller en kille i Portugal som ska hjälpa dig med detta. Ja, som ett center. Så du ska dit. Och din förälder får veta om det här. Och blir då chockade, verkligen. Och säger, Isabel, vi kan inte tvinga dig till någonting. Men snälla, ge Jesus en sista chans med hela ditt hjärta. Och vi är säkra på att han kommer visa sig. Och jag får ju en liten kris helt enkelt. För jag var ju så desperat efter sanningen. Och nu hade jag ju upplevt. Du var desperat efter sanningen? Ja. Framförallt det alltså? Ja, och Jag visste ju att vi, det här andligheten, det andliga, det är så verkligt. Och det är verkligen någonting
mer än det fysiska. Liksom, så så att jag ville ju då veta, vad är sanningen? Och jag var ju redan på väg mot nyhandliga. Men när de säger stopp, det där kan vara farligt. För jag kunde inte förneka, det där hade jag ju upplevt nu, de andliga manifestationerna. Ja, det var så som hade hänt. Ja. Men var det här rent av från Satan? Vad är det här? Demoniskt? Det här började du fundera på i de termerna, eller? Ja, så. För att jag visste ju att om Jesus är sanning så finns det ju även... Ja, men Satan är ju den onde. Och han kommer ju ibland som ljusets ängel. Ja. Så det fanns en liten viss grund hos dig i det här. Och du hade avsagt Jesus i princip, sagt, men Jesus, men han finns, men han är bara en av de andra gurusen egentligen. Han är en av Buddha och Mohammed, då är han en av dem. Men så börjar jag fundera på en gång till när dina föräldrar säger, men du ger honom en annan chans, det här kan vara farligt. Verkligen. Och så börjar jag fundera på, men ja just det, tänk ifall det är demoniskt. Tänk om Jesus är sanningen. Precis. Vad är det här som jag upplevt då? För du har upplevt saker. Ja. Och de skickade vittnesbörd också på YouTube, lite olika med Jesus, men nyandlighet till Jesus. Och så jag fick se då, wow, om de här människorna berättar om sitt liv och det är sanning, så är det jag håller just på med det. Nu inte bra. Så att jag bestämmer, okej, okay, jag gör så att jag slutar med meditationen och yogan och allt det, ger det en... Ja, vi tar en paus. Ge Jesus en chans. Och om det är så att inte det är sant, då kan jag åka iväg till Portugal. Så. Just det. Så det blir att jag flyttar ifrån Göteborg upp till Östersund. Så det blir ju naturligt. Östersund och alla ställen. Ja, precis. Upp till Norrland igen. Ja. Och där så bestämmer jag mig för att jag kan väl gå till kyrkan. Och ska jag på en kristen konferens för unga vuxna. Och det är bara 2 veckor in i att jag bor där i Östersund. Och då händer det helt enkelt att jag sitter ensam i mitt kök, mitt kollektiv. Och ser då på datorn att på Spotify har de gjort en lista med alla lovsånger som vi ska sjunga på konferensen. Och jag blir väldigt lugn och så. Jag tänker bara att jag ska trycka på play och höra vad vi ska sjunga för någonting. Och där händer det att Guds närvaro bara fyller köket. Ja, där kommer Gud. Helige ande bara i mitt hjärta. Och... Ensam i köket är du. Ja, och Jesus talar till mitt hjärta att Isabel, jag är den enda sanningen, vägen och livet. Och jag får ju sån syndanöd. Där kom ju helige ande och överbevisade om synd, rättfärdighet och dom. Och jag är nere på golvet och jag bara gråter. Och Gud, varför vill du ha mig? Jag har gjort det. Varför? Så den känslan med Guds kärlek bara överröser. Och verkligen, Isabel, jag förlåter dig. Så att det är en sån otroligt stark upplevelse. Och där ger ju Gud mig, som det står i Hesekiel, mitt stenhjärta. Han bytte ut det till ett hjärta av kött när jag omvände mig till honom. Så att jag bara ställde mig upp efter det mötet och jag med honom så går jag och hämtar mitt alkohol och häller ut det i toaletten. Brukar röka på marijuana och jag spolar ner det i toaletten. Jag bestämmer mig att nu, min nästa man, det ska vara han som jag gifter mig med. Jag kan bara lyssna på lovsånger och inte min vanliga musik. Jag är helt förvandlad. Sånt som jag har varit i tidigare som inte jag kunnat sluta med. Var bara så. I ett nu, ja. Och jag vill inte ha det längre. Så mina kompisar som jag bor med, de förstår ju ingenting, vad är det som har hänt? Och de är ju inte kristna. De är inte kristna då? Nej, det är de inte. Det borde något annat slags kollektiv liksom. Ja, precis, exakt. Så de blev ju väldigt chockade. Så. Och det enda... De kommer hem och du har bara varit i köket ensam någon timme. Exakt, ja. Och Wow. Då säger jag att jag har mött Jesus. Så, jag har inte sett honom så, men jag har mött honom. Det här är så verkligt. Jesus. Och jag minns ju den första tiden. Jag ville ju bara åka på så många möten som möjligt. Jag ville bara läsa Bibeln. Jag ville bara, jag var så hungrig.
Och ja, men kanske en månad efter så fick jag mitt tungotal och det var ju också helt fantastiskt. Wow. Och det dröjde ju ändå ungefär ett år innan jag blev konviktad. Alltså att jag förstod att men jag måste ju döpa mig. Just faktiskt det. Igen. Men jag förstod ju att det dopet när jag var 13, det var ju inget dop i omvändelse. Så det var ju som sagt ett dop. Mm. Då hade jag åkt iväg till Kenya. Så på ett man fastade och bad då på ett center där. Och jag bestämde att jag måste döpa mig. Mm. Wow. Och det var så stort, ett sånt steg alltså. Så när jag döpte mig och kom upp där i vattnet. Alltså, då ingick jag ju i förbund med Jesus Kristus. Så att det är helt en nyskapelse i honom helt enkelt. Så från att ha varit i religion och trott att det här är vem Jesus är, till att faktiskt få möta honom och bli uppfylld av hans ande och verkligen livet är aldrig detsamma. Wow. Så nu jag vill bara leva för honom. Liksom. Tack älskade Jesus. Wow, så tack att du delar. Så starkt alltså. Ja, alla är till honom. Och nu sitter ni här båda två. För ni har också möts på något speciellt sätt. Ja, verkligen. Som bara är Gud. Ja, precis. Ja. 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 Alltså, jag hade ju var på väg att flytta hem till Gotland. Men hade väl inte riktigt bestämt mig helt så. Och sen åker jag hem till Gotland för att gå på... Det var ett gäng... äldre grabbar som åkte över till ön för att be för olika församlingar och be för ön. Och då följde jag och min mamma med på den bönetåren runt om på Gotland. Och där så möter jag Isabel. Och du får väl berätta vad du gjorde där. Precis, det var just innan jag skulle åka till Kenya. Så då åkte jag runt i Sverige lite grann och skulle bara säga hej då. För jag visste inte hur länge jag skulle stanna i Kenya. Och min bror bor där. Och precis. Och, på Gotland då? Ja, precis. På Gotland. Så då möts vi ju på den här böne kvällen. Och vi känner bara i anden att oj, det här är någonting speciellt. Det här är ett möte som Gud har kopplat oss ihop liksom. Så att jag åker ju ner då till Kenya och vet inte om jag ska stanna 2 dagar eller 2 år. Men känner efter 3 månader att Gud lägger ett sånt nöd för västvärlden och att det är så många som går och förlorar det här. Så jag känner att jag måste hem till Sverige igen. Och då var det ju så självklart att jag skulle flytta till Gotland och flytta ihop med dig och din mamma. Så Gud är så häftig att han verkligen kopplar ihop i rätt tid så man vet vad nästa steg är. Fantastiskt. Vi hade ju bara träffat varandra alltså typ 3 timmar och pratat. Och dagen innan så hade en av de männen då, som var där och bad talade ut över mig att Herren kommer att sända dig en partner att, ja, men att liksom sprida Guds rike. Med. Du kommer inte vara ensam. Och så dagen efter så möter jag Isabel. Partners in crime. Yes. Det är som jag brukar säga faktiskt. Men, fantastiskt. Precis. Halleluja, vad starkt. Men tack att du delar verkligen. Så starkt. Vi ska tala mer om det här och också ditt vittnesbörd. Så att, så starkt. Men tack att du delar. Tack verkligen. Absolut. Ska vi på en lovsång nu här? Och vi är inte klara ännu. Det här är bara knappt början. Så hör på den här lovsången. Prisa Gud och bara låt honom få beröra dig just nu. Och sen är vi alldeles snart tillbaka. Amen. Hörrni, Gud är så fantastiskt underbart god. Och jag tror underbara tjejer här, Isabel och Nathalie. Du har delat ditt vittnesbörd. Tack! Alltså det är så starkt. Gud är så god. Du har också varit lite liknande erfarenheter vet jag. Fast ändå lite annorlunda. Ja. Men bara kort, vi ska höra på ditt vittnesbörd alldeles strax, det tänker jag i alla fall. Men Isabel, för de som känner igen sig i din berättelse, kanske varit i kyrkan, hamnat utanför och på olika anledningar och kommit in i medialitet och sådana saker och ändå vill fyllas av det andliga, vad vill du säga till dem? Att det, som sagt, det kan kännas så bra. Och speciellt till en början. Men det är
dränerande och det är lögn. Så att det finns det enda livet som är Jesus Kristus. Så våga stanna upp så, och sök på vittnesbörd på YouTube fler. Och fråga Jesus Kristus, är du sanningen? Är du vägen och livet? Mm. Och han kommer att uppenbara sig, för att om man har ett ödmjukt hjärta så är det Guds löfte att han möter. Mm. Och för det är bara där livet finns. Och det fick du uppleva. Ja, så starkt. Så starkt. Mm. Amen, tack så mycket. Om vi tar ut till dig, Nathalie. Mm. För du också mött Jesus. Ja, det har jag gjort. På ett underbart sätt. Yes. På ett sätt som man bara kan säga, bara okej, han finns. Han älskar mig, han är här. Ja. Han är viktig, han är relevant. Ja. Men du hade, till skillnad från Isabel, så hade du ingen kristen bakgrund alls. Nej. Inte ens en kristen i närheten. Nej, ingenting. Jag växte ju upp i en by, eller om man nu säger det. Men jag växte upp på landet, på Gotland. Fårösund heter det. Och där var det mamma och min bror och pappa och jag som bodde. Och det, nej, ingenting med Gud att göra. Mamma var väldigt öppen och nyfiken och sökare också andligt. Så ganska snabbt så förstod jag att det fanns andligt också. Men det var ändå att ja. Vilket sånt inflytande från mamma att ändå, du förstod att det fanns andliga saker. Ja. Fick du se att det hände saker eller bara att du tog över hennes tro på det? Inte som så ung, men du tog över hennes tro på att det fanns. Mm. Just det. Ja. Det kom mer och mer ju äldre jag blev. Men just så här i början när jag var ung, när jag bodde i Fårösund, så var, när jag var 6 år så skildes mamma och pappa. Just det. Och som så ung så förstår man ju inte alls hur det påverkar en. Eller vad det har för inflytande i livet. Men jag förstår ju idag att en brusten familj på det sättet gör en stor skillnad. Mm. Att jag som så ung började väldigt snabbt att söka bekräftelse hos andra människor. Jag förstod inte alls mitt värde. Mm. Och jag började som väldigt liksom tidigt må väldigt dåligt. Mm. Men var du ledsen när de skildes först, eller tog du bara som att okej, nu flyttar de? Alltså jag minns inte att jag gjorde det. Jag, alltså under hela tiden, fram tills jag faktiskt mötte Jesus, så har jag intalat mig själv att det gör ingenting. De skulle ändå inte vara tillsammans. Du vet, man intalar sig sina egna sanningar för att kanske försvara sig själv. Men du var ändå väldigt trasig och började söka uppmärksamhet och bekräftelse. Ja, och som barn tar man väldigt mycket mer ansvar tidigt. Mm. Utan att förstå varför. Mm. Men när jag var 11 år så var första gången som jag var full. 11? 11 år. Det är ganska tidigt. Det är otroligt tidigt. Jag kan inte fatta det idag. Tidigt. Alltså om jag möter en 11-åring ute på gatan och tänker barn. Att jag var 11 år. Då är det så här, nej, hur är det ens möjligt? Inte bara drack alkohol, du blev full. Ja, jag blev full. Mm. Och det fortsatte ju liksom. Jag blev ju väldigt nyfiken på att umgås med äldre och man började röka tidigt. Och när jag var 14-15 då var jag igång med mitt festande liksom. Och så jag tidigt kom ångest in i mitt liv, depression. Och jag hade väldigt svårt i skolan. Jag hade enkelt för mig, men just ångestmässigt så hade jag så svårt att ta igenom mina dagar. Så skulle jag, alltså, utan ångesten så hade jag klarat av skolan ganska bra egentligen. Ja, väldigt bra. Men ångesten och smärtan och sårbarheten sänkte det. Mm. Och på grund av att jag hade det så enkelt men ändå mådde så dåligt så fick jag också väldigt snabbt prestationsångest. Mm. Det blir så viktigt, man sätter allt sitt värde i vad man gör. Just det. Så, och det fortsatte hela tiden. Så att när jag kom i gymnasiet, jag var 17 år, då började jag på AA. Mm. Och det var en väldigt chock för mig. För att jag, 17 och gå på AA, anonyma alkoholister. Ja. Och jag hade väldigt svårt att förstå att jag skulle ha sådana problem som så ung. När alla börjar. Nej, det var faktiskt genom varningar som jag fick ett kall att komma dit. Och i den åldern så kanske de flesta börjar att pröva på att dricka.
Men då fick jag höra att jag var tvungen att sluta. Mm. Och det var otroligt svårt att, förstå. Som och så var det en chock för dig då ändå? Ja, det var det. Jag tyvärr fick ingen den hjälpen jag behövde. Utan de mönstren som jag hade börjat leva efter då fortsatt ständigt. Trots att mitt inre skrek på väldigt mycket hjälp. Och det blev ju liksom värre och värre. För att när man väl lever i liksom festande så blir det ju att man öppnar andra dörrar. Och jag sökte mig väldigt mycket bekräftelsebehov hos killar. Och det blev otroligt mycket trasighet genom sexuella relationer. Som påverkade mig djupt. Och när jag... ja, men som sagt var, när jag gick gymnasiet så blev jag sjukskriven på grund av att jag gick på AA då, just det. Och mådde väldigt dåligt. Det här var ingenting som mina föräldrar förstod så mycket alls, att jag mådde så här dåligt. Så att man kan... Jag hade ändå bra kontakt hemma med båda dina föräldrar. Ja, det hade jag. Så både din mamma och din pappa? Ja, de bodde ju på olika ställen, men jag pendlade ju mellan dem. Just det. Och jag tror att man som så ung så gömmer man så otroligt mycket inombords. Och det blev jag bra på att göra. Just det. Men här kommer också in ny andlighet i ditt liv. När du är 17 då, eller? Ja, alltså jag har inte riktigt... Det liksom smög sig in. Och det var ju min mamma, hon höll ju på med meditation. Och yoga. Vilken typ av meditation? Alltså jag var väldigt så här, jag satt aldrig ord på det. Jag blev aldrig så här, teologiskt bakom det. Utan jag öppnade mig bara. Jag tyckte det bara var så intressant att man kunde få uppleva andliga saker. Och jag började ju gå mycket på liksom mediala med tarotkort. Det var också stenar som mamma tog hem och man köpte de här stenarna som skulle ge en olika ja, men bra för olika grejer. Om man behöver glädje, då köper man en sten. Behöver man frid, köper man en annan sten. Olika stenar ger olika saker. Och där hamnar du i som 17-åring och du smyger in, säger ja, mer och mer. Vi ska ta en kort paus här. Vi ska höra på Kraft i tron här med Jonathan. Kolla på vad han har att säga här och sen är vi alldeles snart tillbaka. Jesus har kallat dig och mig till så stora saker. Det finns en kallelse på våra liv. Det finns en plan för våra liv som våra talanger, gåvor och personlighet inte kan ta oss till. Men som Gud kan ta oss till genom hans smörjelse och genom hans välsignelse. Och jag skulle vilja läsa ett bibelord från Romarbrevet i kapitel 4. Så kommer vi läsa vers 17 till vers 21. Så står det lite om Abraham. Så står det skrivet. Till fader för många folk har jag satt dig. Och det är han inför Gud som han trodde på. Honom som gör de döda levande och kallar på det som inte är som om det vore till. Det allt hopp var ute, trodde och hoppades han att han skulle bli fader till många folk, som det var sagt. Så talrika ska dina efterkommande bli. Han sviktade inte i tron då han tänkte på att hans egen kropp saknade livskraft. Han var omkring 100 år och att Saras moderliv var dött. Han tvivlade inte i otro på Guds löfte utan blev istället starkare i tron och gav Gud äran. Han var övertygad om att vad Gud hade lovat, det var han också mäktig att hålla. Så här var det. Abraham, han var väldigt gammal. Han hade ingen son, han hade inget barn, han hade ingen som han kunde ge sitt arv vidare till. Och det var jätteviktigt på den tiden att du hade en arvinge att ge ditt liv och det du ägde vidare till och förföra ditt namn vidare. Men Abraham fick ett löfte från Gud och Gud sa så här att du ska inte heta Abraham längre utan du ska heta Abraham. Och Abraham betyder fader till många folk. Så Gud kommer till Abraham som inte har ett enda barn och han säger så här, ditt nya namn är fader till många folk. Även om Abraham då inte hade ett barn så när han gick runt till människor och presenterade sig så sa han så här, tjena, jag heter Abraham. Alltså det han sa varje gång han träffade någon var så här, hej, jag är fader till många folk. Men problemet var att han har ju inte ett enda barn. Men som det står att Abraham lät inte sin omständighet
Faktumet att han inte hade något barn, han lät inte det definiera honom, utan han trodde på Gud. Han lät faktiskt Guds löfte ge honom ännu mer tro. Han lät inte besvikelse över Guds löften och hans omständighet trycka ner hans tro, utan han lät Guds löfte lyfta hans tro. Och han fortsatte säga, jag är Abraham, jag är fader till många folk, och han litade på Gud. Och genom att han inte gav upp så ledde det till att han till slut fick sin son, och löftet blev uppfyllt. Och jag vill bara uppmuntra att Gud, han kallar på saker som kanske inte ser ut att finnas i oss. Han kanske säger att du och jag är modiga. Han kanske säger att du och jag är heliga, rättfärdiga. Vi är smorda Guds män och Guds kvinnor. Och vi kanske tittar på våra liv och säger att, men vart är bevisen för det? Men du och jag kan istället lite på vad Gud säger om oss. Och låta det löftet få ge oss tro. Så att vi på något sätt kan få bara låta Guds verk få ske genom oss, genom att vi litar på honom. Så jag vill bara uppmuntra dig idag att Gud har kallat dig och mig till saker som vi kanske inte tror är möjliga, som våra omständigheter säger emot. Men Gud har lovat att göra stora saker genom dig och mig, så lita på honom. Ja, hörni, vi har Nathalie Tillberg och Isabel Hägglund här som delar sina vittnesbörd, era stories. Och vi har hört på dig, Isabel, vi har hört på dig nu, Nathalie. Och tack att du delar verkligen. Det är något från ditt liv som är också trasigt, eller var trasigt, och min smärta i det. Ja. Tack att du delar det. Det är ändå väldigt värdefullt för oss att få höra det. Men jag förstår också att det är speciellt att dela det. Mm. Så att tack att du gör det. Att du ger. Men så här har du varit genom en skilsmässa med dina föräldrar från när du var 6 år gammal. Du säger att det här inte gör en stor skillnad, men det blir trasig. Söker bekräftelse, börjar umgås med äldre för att du är nyfiken på det, och blir full första gången när du är 11 år gammal. Och när du är 17 så skickar de dig till Anonyma Alkoholister, till AA. Och här också så kommer nyanlighet insmygandes, och du är tom på insidan, mår dåligt. Skriker sa du, eller hur? Ja, det var, alltså jag hade faktiskt väldigt tydligt, tyckte jag, rop på hjälp. Jag sökte mig till, alltså jag skicktes ju runt i hela samhället till olika hjälpprogram. Psykologer och massa sådana här olika. Precis. Så samhället försökte ju på alla möjliga sätt att hjälpa mig. Och jag tror att det är väldigt vanligt idag. Men det vi inte vet, det är att Gud söker oss. Ja. Och vi har en plats i vårt hjärta som egentligen så svarade folk på ditt rop på hjälp. Vad sa du? Så egentligen så svarade folk på ditt rop på hjälp, så att säga. Ja, men det funkar inte. Men det funkar inte. Nej. Och här kom också nyanlighet in. Precis. Stenar och sådana saker som ska ge frid och glädje och sådana olika saker. Och väldigt mycket att fylla den här, alltså upplevelser. Och det fick man i nyandlighet. Jag fick ju uppleva saker där. Och jag var ju med i en meditationsgrupp och började ganska snabbt inse att jag var medial. Just det. Så att jag kunde ju höra andra röster, och jag kunde meddela människor om saker som jag inte borde veta. Mm. Så den nyfikenheten kom in väldigt snabbt i just mitt liv. Just det. Så. Men det var liksom festandet tillsammans med nyandligheten. Men blev aldrig fri. Det bar aldrig frukt eller förvandlade aldrig mitt liv. Utan man behövde bara fylla sig med mer och mer hela tiden. Just det. Så man blev aldrig hel. Mm. Och så var det en dag då som jag hade en längtan att åka till USA. Just det. Hela tiden. Och så en dag fick jag möjligheten att åka iväg. Jag var 21 år gammal. Och bestämmer mig för att åka på college i USA. Och tänker att jag ska kunna lämna allt. Och på plats där ska jag bara leva ut mina drömmar. Just det, en quick fix. Yes. Här kommer det bli löst. Här kommer det bli ett nytt liv. Yes. Nya rutiner. Yes. Ny Nathalie. Ja, precis. Men det som händer är ju att jag tar med mig själv dit. Och det tar bara 2 veckor in på den resan så får jag min första pojkvän. Som är hemlös och drogmissbrukare och droglangare. Och mitt liv öppnas ju upp för ännu mer alkohol och droger. Så min trasighet blev ju inte mindre trasig, utan det utvecklades ju bara. Och jag fick en otrolig nöd. Jag vet, jag ringde hem till mamma varje dag och grät. För att jag var liksom
i sån nöd. Och jag mådde så dåligt. Vad sa hon då? Alltså, hela den här tiden är ju som en... det är så svårt att ta på det. Men min mamma då, vilket jag inte förstod, var ju allvarligt sjuk själv. Och jag fick ju veta sen att hon var döende. Så hon var ju själv väldigt utsatt. Och hennes respons i allt det här var att hon började be till Gud. Själva grejen var bara att hon inte visste att hon bad till Gud. Och hon började be. Hon började be för att hon skulle bli räddad och att jag skulle bli räddad. Hon visste inte vad räddad innebar. Men det vet vi idag, både hon och jag. Så här är ändå ganska mycket kaos. Ja. Men året tar slut på college. Yes. Vi kommer hem, går till Stockholm. Ja. Ja, jag kommer till Stockholm. Jag flyttar till Stockholm. Och där flyttar jag in tillsammans med en gammal kompis från gymnasiet. Och hon utmanar oss båda genom att säga, men ska vi inte ta 3 månaders liksom hälsotid där vi slutar att dricka, äter hälsosamt. Och Nathalie, du måste sluta att röka också. Jag hade ju rökt i 9 år och jag hade försökt att sluta så många gånger. Och när hon säger det så inser jag, wow. Alltså för att det var en rädsla som växte upp inom mig. Det är sant. Det handlade om 3 månader i mitt liv. Och jag hade ju aldrig någonsin varit alkoholfri i 3 månader. Sen du var 11? Ja, alltså 14 kanske. Mer så, när man mer aktivt började dricka. Men det är väldigt lång tid. Ja, det kändes beroende. Otroligt lång tid. Och jag, det var inte så att det kanske inte var möjligt, men jag blev rädd för att om jag inte skulle lyckas, då skulle det vara ett väldigt stort tecken på att jag har ett problem. Men jag tänkte att okej, efter de här 3 månaderna så kan jag ju få göra vad jag vill. Alltså då kan jag ju dricka hur mycket jag vill eller göra vad jag vill. Jag tar de här 3 månaderna och så kör vi. Och under den här tiden, det kanske tar några veckor bara, så går jag på en ny andlighetsmässa. En harmoniexpo kallas det. Och där var det församlingar på plats som bad för människor. Och där möter jag en man som frågar om han får be för mig. Och det var ju en väldigt konstig fråga för mig, för jag hade aldrig liksom, jag var ju inte ens konfirmerad. Så att jag hade ingen bakgrund i det. Men jag säger, ja, du får be för mig. Under den bönen så hände inget speciellt, mer än att jag upplever liksom en dragning, som att så. Och det gör att jag går på deras seminarie som var senare den dagen. Och där är de 5 stycken som berättar deras vittnesbörd, varför de tror och hur de mötte Gud. Och så lovsjunger de och ber. Och där sitter jag totalt brusten, men Guds närvaro kommer så starkt in i rummet och möter mitt hjärta så djupt att allt av liksom ångest och smärta inombords som man hade bara på lager tryckt ner, det är bara av den här kraften så bara är det som att det trycks ur mig. Och när då det kommer bort så bara fylls jag av en sån enorm kärlek och frid och glädje. Så att jag ler så mycket. Jag minns det fortfarande. Jag hade så kramp i mina käkar. För att jag försökte till och med ta ner mitt leende, men det gick inte. Så att jag som sagt gick hem där med smärta i käkarna. Tack Jesus, men vad starkt. Vi tar en kort paus. Ja. Men det här är ju inte klart riktigt. Nej. Men vi ska göra på en låsång alldeles nu här. Bara lyssna på den och bara tala också med Jesus. Han älskar det, han söker det. Kanske du är här och tittar just nu. Antingen just nu eller kanske är här 1 år efteråt som tittar. Vem vet? Men att du bara känner hur Gud berör dig. Lämna inte det här nu, utan bara lyssna på det här. Och sen är vi alldeles snart tillbaka. Ja, hörni, det är så starkt att få höra hur Gud berör. Och tack att ni delar, verkligen.
Och vi är mitt inne i en story. Alltså det kommer till det viktigaste egentligen. Inte bara hur du hade det, men vad som hände. För här på Harmoni Expo i Solna, yes, så är det kristna som är där. Bland alla andra, hela det här smörgåsbordet av alla olika stenar och shamaner och allt möjligt som är där, va? Så möter du kristna som får be för dig. Yeah. Det är inte jättestarkt först, men du känner en dragning. Du går på det seminarium. De berättar hur de mötte Jesus, varför de är kristna. De börjar lovsjunga och där kommer Gud och ja. Totalberör dig. Ja. Vad var det som hände? Vill du berätta en gång till? Ja. Alltså, under lovsången så kom ju Guds närvaro så starkt. Mm. Och det berör mig ju allra in. Alltså jag satt med främlingar, men jag kunde ju inte hålla igen. Alltså jag bara gret och gret och gret. För att hans kärlek, det går ju inte att sätta ord på hans kärlek. Trodde du på Gud ens innan? Nej. Jag hade aldrig ens bett att han skulle visa sig för mig. Så det kom från ingenstans. Visste du vem han var? Därför att det fanns en Gud? Eller att... Nej. Men du kände vem det var? Ja, alltså efter den stunden så begrep jag att wow... det finns en Gud. Men jag förstod också, alltså jag kunde ju inte bara 100% lita på vad de sa. Jag förstod att jag behöver nu söka vad är sanningen, är Jesus enda vägen. Det här var ju en liten chock för dig säkert då. Ja, det har det. Men också en otrolig befrielse. Du hade mött andliga saker. Mm. Det var ingenting nytt för dig. Du hade mött medialitet, du var själv medial, såna saker. Du hade upplevt saker. Mm. Men här var någonting annat. Ja. Någonting helt annorlunda än som jag mött tidigare. Ja. På vilket sätt var du skillnad mot det som jag mött? För du har ändå upplevt andliga saker. Mm. Och ganska mycket. Mm. Vad var skillnaden? Mm. Det var ju precis som jag sa förut, att i ny andlighet så... Mm. Alltså, heliga ande kommer ju och... talar om liksom rättfärdighet och dom. Och han leder oss till Gud. Mm. Så nu när jag kommer berätta mer om min story så blir det ju att jag omvänder mig ifrån mina onda gärningar. Och Gud befriar ju mig från min synd. Och det är ju där vi bär på så mycket smärta, så mycket skuld och skam. Och så har Kristus tagit det för mig och han sätter mig fri ifrån det. Och då bär det frukt i mitt liv. Jag behöver inte ha begär efter det gamla och trasiga längre. Han ger ju mig ett nytt liv. Det finns ingen annan som ger dig ett nytt liv. Utan du kommer alltid ständigt vara i samma bondage. Wow, bundenhet. Och... Men snälla fortsätt då, för då vill jag höra. Precis. Jo, så från den nyanlighetsmässan så sa jag ju att nu måste jag ju veta, är det här sanningen? Just det. Jag vill inte bara köpa något som andra människor säger. Och jag ville inte heller, trots att jag sökte så mycket känslor och upplevelser, så insåg jag ju att jag kan inte bara basera en tro på känslor. Så jag började följa med de här vännerna som jag träffade där till kyrkan. Och vi diskuterade mycket om Guds ord. Och kort efter, bara några månader efter den här mässan, så bjöd jag in Jesus i mitt liv. Och jag har fått erfara mycket av hans kärlek då. Men jag välkomnar honom in i mitt liv och jag bekänner med min mun att han ska vara min herre. Och efter den stunden så jag hade ingen som helst tro på Guds ord. Alltså ingenting. Alltså det var ju bara en bok tom för mig. Jag upplevde Gud och sådana saker, lovsånger, men boken var... Nej. Dessutom tyckte jag bara att han var ond. Alltså det där, här kunde inte vara Gud liksom. Men efter då så och det bara... Och gillar lovsången. Ja. Men efter då? Men efter då så uppenbarade han för mig. Det är som att han talar till ens hjärta. Ja. Och han säger, jag är sanningen och du behöver läsa mig. Hans ord. Och efter det så började jag få en relation med Bibeln. Och jag började liksom mer kommunicera med Gud. Och sen så tar det inte så lång tid. Det här, nu är vi
om jag spolar fram lite, så är vi 2015 i juni, i slutet av juni, så ligger jag på min säng och jag bara ber till Gud. Alltså Gud, om du, alltså om Jesus är enda vägen, om du är sanningen, då får du bevisa det för mig. Inte genom andra människor, inte genom lovsång där jag fått erfara dig så mycket, men jag vill bara att du talar till mig, Gud. Den 1 juli så ligger jag utanför mitt hus i Stockholm och solar. Det var väldigt varmt. Från ingenstans, jag bad inte, jag gjorde ingenting, men från ingenstans så kommer en sån kraftfull närvaro. Alltså jag bara började total gråta. För att det liksom tar tag i hela mitt hjärta. Och han bara börjar uppenbara saker om min pappa. Hur tacksam jag ska vara att han är min pappa och hur mycket vi älskar varandra. Och det blev bara en sån enorm, alltså jag kände inte ens Gud vid den tiden så mycket, men mitt hjärta började lovsjunga honom, alltså började prisa honom naturligt. Och jag var så tacksam över att, att jag var dotter till, till pappa. Och under min ungdom så hade jag kastat mycket på honom om min smärta. Just det. Och nu var det som att Gud bara upprättade allt det. Och han berättade för mig, tala om för din pappa hur mycket du älskar honom. Så att jag ringde pappa, trots att jag bara gret, så ringde jag honom. Men han svarade inte. Så jag tänkte, ja men då kan jag vänta till senare. Vi hade ju så bra relation så att jag visste att han skulle ringa upp mig. Men då var det som att Gud bara, nej, du ska tala om det nu. Så jag skickade ett sms till honom. Där jag beskrev hur otroligt tacksam jag är över att han är min pappa. Hur mycket jag älskar honom och jag är stolt över honom. Och i slutet av smset så skrev jag, Jesus är precis vid din sida. Och om du bara ber med ditt hjärta kommer du få känna en oförklarlig kärlek. Och han svarar på det smset och säger att tack, det värmer mitt hjärta. Och dagen efter så ligger jag på samma plats och solar och så får jag ett samtal av min mamma som ber mig ta ett flyg hem till Gotland. Och min första tanke blev ju att ligger du på akuten? För att hon hade ju varit döende och allvarligt sjuk. Så det var henne jag tänkte på allra först. Men sen senare började hon gråta och berättade att pappa hade dött. Och alltså jag... Ja, dagen efter skickade jag sms och kände att du måste skicka ett sms och ringa honom nu. Så dagen efter så är han död. Och från ingenstans. Bara från att ha en pappa till att inte ha det. Och det var en total chock och jag liksom bara skrek. Och det var ju liksom när jag väl trodde att jag skulle få livet. För att jag hade varit i sånt mörker. Då bara vändes... Allting, det bara togs liksom en så stor del bort ifrån mig. Och naturligt sett, mitt eget förstånd, så tänker jag ju att det är där och då så borde det varit mitt stora fall. För att från det mörkret så tänker man att nu ska jag nå botten. Just det. Men istället så har jag mött Gud och på grund av hur han visade hans trofasthet. Han gav mina sista ord till min pappa och jag fick liksom bara vara så omsluten av honom. Och jag insåg att Gud, Jesus, det är den enda liksom handen som jag vill vara i. Och jag valde att fullständigt tro och ställa mina båda fötter hos honom. Inte stå med en fot i världen och en hos honom, utan... Det är Kristus som gäller och det är han jag vill följa och leva med. Och då valde jag all in för dig, Gud. Och mamma såg ju den enorma förvandlingen som skedde i mitt liv och insåg att även hon gav sitt liv till Jesus. Och tillsammans så döptes vi kort därefter. Är det sant? Och får ju totalt förvandlade liv. Ska jag ta en kort paus här, men tack att du delar så starkt. Vi ska höra på en kort låtsång här just nu. Så lyssna på den här och bara ta emot vad Gud gör i ditt liv just nu. Så vi är alldeles snart tillbaka.
hörni, vi har fått höra två jättestarka vittnesbörd och vi är mitt uppe fortfarande i slutet här. Men Nathalie, jag är så tagen verkligen av alltså just hur Gud bar dig när din pappa dog där. Mm. Vad var det som han dog väldigt snabbt? Ja, det var en väldigt sjuk svår. Innan eller? Nej, för alltså jag visste ingenting. Det var verkligen från ena dagen till nästa. Ja. Så ja, det var lite mysterium. Just det. Så han dog väldigt snabbt. Men som jag sa, alltså det var ju verkligen, man tänker ju att där skulle ju verkligen vara mitt fall. Men precis som det står i Bibeln så står det att när du är svag så är jag stark. Just det. Och det var det som verkligen skedde. Och du känner hur Gud lyfte dig fast du borde ha kraschat. Din pappa som var viktig för dig dog jättefort. Plötsligt från ingenting. Men Herren bara lyfter dig. Ja. Så som hans Guds ord säger. Och det var ju liksom första gången jag hade en sån djup frid och sån glädje. Och styrka framförallt. Har varit väldigt ostabil. Men Guds liksom kraft och stabilitet bar mig. Och det var faktiskt enormt. Wow. Väldigt starkt även idag. Liksom när man tänker tillbaka. Men det är den Gud vi går med. Yes. Tack Jesus. Det är fantastiskt. Jesus. Det är fantastiskt alltså. Verkligen. Wow. Men Gud är god. Gud är god. Smaka och se att Herren är god. Han är fantastisk. Om man väl smakat på honom så vill man inte lämna honom. Nej. Då vill man ha mer. Yes. Fantastiskt alltså. Men vad... Alltså Isabel och Nathalie, vad betyder Jesus för er? Vem är han för er idag? Han är allt, faktiskt. Det har ju varit en väldans resa nu sen 2,5 år sedan tillbaka. Och då fick jag ju uppleva mycket av Gud. Men jag visste ju inte så mycket om honom, för det är ju det att hans ord, Bibeln, det är där vi lär känna honom. Så att jag stod ju mycket på mina upplevelser i början och sökte mycket känslor helt enkelt. Sen har jag ju förstått vikten av ordet mer och mer och mer, och jag vill lära känna Jesus, som i Paulus varnar Korint, liksom, ta inte emot en annan Jesus, en annan ande, ett annat evangelium, att det är så viktigt att stå på sanningen. Verkligen. Så att det har ju varit en resa och mycket för mig som handlade mycket i nåd och kärlek, evangelium i början. Så, och åka till Kenya där det var väldigt mycket gudsfruktan och helighet. Och för mig har det varit en resa då att försöka få ihop det. Gud, jaha, men du ska döma och du är helig. Du kallar mig till ett heligt liv. Jaha, men om du är så, då kan du ju inte vara kärlek. Jag förstod inte det. Men ju mer jag verkligen får lära känna vem Gud är och liksom hur helig han är och hur fallna vi människor är utan Jesus, så förstår man bara... Behovet av Jesus. Ja, varför behöver vi hans nåd och korset? Och då blir liksom tacksamheten och kärleken till honom så stor. Och då är det verkligen bara, Jesus, du dog för mig. Inte för att jag längre ska leva för mig själv, utan leva för dig. Så jag vill ta upp mitt kors och följa honom. Ja. Precis. För den största skillnaden är nog att i början har man så starkt fokus på den här jorden. Och att man lever för den här tiden. Men ju mer och mer man lär känna Gud så inser man ju att han har ett evighetsperspektiv. Och jag lever inte längre för här och nu bara och för den förvandling som skedde här, utan jag lever för en evighet. Och då är man ju på ett helt annat kall och en helt annan resa. Och det är liksom, jag hungrar av att bara lära känna mer Gud och mer sanning. Precis. Härligt. Och ni har bara fått uppleva verkligen just ha den här resan med just Guds helighet, Guds nåd, Guds kärlek och liksom hur man får ihop det här på något sätt. Det kan vara spretigt på ett sätt, man kan känna det så i alla fall. Jag tycker det är spretigt, men
Gud verkligen, han dömer synden. Precis. Men han ger också sin kärlek och sin förlåtelse på korset. Vi behöver ta emot hans förlåtelse på korset genom Jesus. Precis. Och vi är verkligen... Jag är jättespännande. Vi tar din mun på varandra. Ja. Då nej, men jag tror att det största som vi i alla fall som frälsta behöver förstå när vi talar med varandra, det är att det första steget varje människa behöver göra om man inte har en relation med Gud, det är att omvända sig från sin synd. För det är där man får förlåtelse. Och jag tror att ibland, vi har inte alltid varit så tydliga när vi möter människor som inte känner honom. Att berätta att men Jesus har gjort det här för dig. Han har dött för dina synder. Och han är snabb till förlåta när du tar steget att omvända dig. Och det ser vi ju bara på ditt liv, Isabella. Att det tog så lång tid för dig att få den möjligheten. Men när hon fick det så förvandlade Gud ditt liv. Verkligen. Och det är ju att det är så svårt att, för vi är ju lärda i det här systemet och det här samhället och just vad kärlek är. Att det alltid ska kännas så bra. Men Gud är ju sanning och förstå att, att det bara finns helt enkelt bara räddning i honom. Och det är kärlek, att vi ska vända oss till honom. Amen. Så, ja. Så bra, så bra. Vi ska ta och be det snart, tänker jag, för de som tittar. Men vi tar en kort paus. Så tror vi har, att vi har kraftigt tron redo, tror jag, här. Kolla på det här. Erik kommer dela våra tankar med dig. Och sen ska vi be för dig som känner att du vill ha förbön och känner att det här som de här tjejerna delat, det berör ditt liv. Så lyssna på det här och häng kvar, så vi är alldeles snart tillbaka. När jag var 13 år hade jag mitt första möte med Jesus. I den stunden så fick jag känna hans kärlek. Och Jesus sa till mig, Edith, jag älskar dig för precis den du är. Jag älskar dig så mycket. Och från den stunden bestämde jag att jag ville leva ett liv med Gud. Men vad är det att leva ett liv med Gud egentligen? Det känns som att vi slänger runt den meningen ganska ofta, men vad betyder det? Och för mig så har det betytt allt. Från den stunden när jag var 13 så bestämde jag, Jesus, det är du och inget annat. Och jag har aldrig vänt tillbaka, och mitt liv har inte sett likadant ut sedan dess. Det är ett liv med Gud. När jag mår dåligt så kommer jag till honom och säger, Gud, det är piss just nu. Och han säger, Edith, jag är här. Det är okej. Jag tar hand om dig, jag tröstar dig, jag ger dig fri. Det är han som har gett mig glädje, det är han som har gett mig hopp. Det var Jesus som sa till mig, Edith, jag har faktiskt skapat dig unikt för att leva i glädje. Och Guds glädje är inte bara den här lilla sköna känslan, utan det är en glädje som bara flödar över, som bubblar upp, som man kan bara skratta för att han är så god, för att jag vet att jag är så älskad, att jag ser livet är vackert, livet är bra, för att jag är med Gud, jag lever med honom. Det kommer bara till barnaskap att jag är hans dotter och att han älskar mig precis som den jag är. Och jag får bara respondera till honom som är min pappa, som är min fader. Och du är hans dotter, du är hans son, du är hans barn som han älskar villkorslöst. Du behöver inte göra någonting, utan han säger, jag vill leva ett liv med dig. Vill du leva ett liv med mig? Vill du dela när det är svårt? Vill du dela när det är tråkigt? Vill du dela när du har roligt med mig? För jag vill dela allt med dig. Jag vill dela min frid med dig. Jag vill dela min glädje med dig. Jag vill dela min plan för ditt liv med dig. Så jag bara uppmuntrar dig att bara kom närmare Jesus. Bara prata med honom. Om det alldagliga, om det speciella. Dela ditt liv med Gud.
Och jag bara välsignar dig där du är just nu. Att du ska få känna av mer av hans kärlek för dig. Har ni haft ett sånt starkt program här den här kvällen? Och har ni tackat att ni har delat? Tack. Era livsberättelser egentligen är det. Hur känns det? Det känns fantastiskt att tala om Jesus och vad han har gjort i våra liv. Och... Det är väldigt bra att påminna sig om hans goda välgärningar. Och Gud, han är ju levande och verksam. Ja. Det är någonting som han gör idag. Det är inte bara historier, inte bara stories eller sagor. Mm. Han lever idag och han är verksam på jorden idag. Yes. Och arbetar genom sina lärjungar. Ja. Så nu får man ju istället se andra människor bli helade. Det är fantastiskt. Halleluja. Men bara tänker så här, hörni, ifall det är någon som tittar på det här och känner igen sig i det som ni delar, men det här är ju det exakta jag är, eller bara känner igen mig i det här, jag talar till mig, eller jag har sökt, eller varit sökande, jag har liksom känner mycket energier, jag hör mycket, kanske inte tror på Jesus, kanske inte vet vem han är, eller men bara blir tilltalad det som ni berättar på något sätt. Vad vill ni säga till dem? Vill ni säga någonting till dem i så fall? Att du får göra det. Du kan tala in i, kolla in i din kamera här, får du göra faktiskt. Ja, att det finns så många röster, så mycket som vill ta fokus från den enda sanna vägen som är Jesus Kristus. Så om man frågar, om man ropar ut att jag vill veta sanningen, så faller all lögn. Det är helt omöjligt när sanning kommer in att lögn finns kvar. Och den sanningen är för alla, och det räddar oss här på jorden, men också till ett evigt liv med Jesus Kristus. Halleluja. För jag uppmanar att bara ta tid och fråga: Jesus, är du enda sanningen, vägen och livet? Och han kommer att möta. Amen. Och Nathalie, du får också dela. Tack. Ja, alltså lär känna sanningen och den sätter dig fri. Om vi inte umgås med hans ord så kan vi inte lära känna sanningen. Och jag vill bara be för dig där ute, du som känner brustenhet, du som känner ångest. Jag talar till den ångesten nu i Jesu namn. Gå! Du ångest, gå nu i Jesu namn. Jag talar frid över dig, jag talar liv över dig. Halleluja, för Jesus, han bekämpar allt av nöd. Och vänder dig till honom så ger han dig liv, och liv i överflöd. Han har levande vatten till dig idag i Jesu namn. Tack och amen. Och det är så det är. Jesus lever, han är verksam och han kan ge frid. Mm. Det är underbart att Jesus, ett av Jesus namn i Gamla testamentet, det är fridsfurste. Engelskan Prince of Peace, och i grundtexten hebreiskan det står det Sar Shalom. Det är mäktigt. Så han kommer in och får regera, inte bara får komma in som en bit, men han får bli kung i våra liv. Yeah. När vi lägg oss ner för honom och säger: Jesus, du är kung, kom in och regera i mitt liv. Yes. Då kommer han regera, inte med järn, med hårdhet och våld, utan med frid. Mm. Han är inte bara så här att han ger in lite små frid här och där, utan han regerar med frid. Han är fridsfursten. Han är fursten över frid. Han är fursten av frid. Mm. Fantastiskt. Mm. Älskade Jesus, det är så mäktigt alltså. Jesus. Men hörru, ska vi inte bara be kort innan den här kvällen är helt slut? Vill ni göra det? Och vi bara tar och ber in en liten stund till för de som tittar. Mm. För de som känner igen sig det här kanske. Mm. Och om ni får några andra ord som känner till någon som tittar, som kunskapsord eller så, så bara ta det ut det också i så fall. Yes. Vill ni göra det? Jesus. Mm, då gör vi det. Och hörru, din där hemma. Om du blir berörd och fortsätter, vi ber för dig, fortsätter, så bara sitt ner och du kan andas ut, bara säga och bara ta emot. Du kan försöka lyfta din blick på Jesus, kanske hade du aldrig sett honom förut eller tänkt på honom. Du kan bara blunda och säga: okej, Jesus, nu är jag här, jag vill höra dig. Du kan säga: Jesus, jag kanske vet inte om du finns, men om du finns så ja, jag, nu vill jag
tänka på dig och jag vill lyfta min blick. Inte hur man lyfter sin blick, men jag vill göra det ändå, Jesus. Vill du fästa min blick på dig? Mm. Kan jag få möta dig? Jag vill möta dig. Min vän Jesus, han kommer att möta dig för att han älskar dig och han har sökt dig och han längtar efter dig. Mm. Jesus. Det viktiga är inte vad vi ska göra för honom, utan det är vad han har gjort. Han har gjort allting klart och vi har bara tagit emot av honom och bara helt ge upp inför honom. Lägg oss ner för honom, lägg oss i hans händer. Han är kung. Mm. Han är mäktig. Och han är underbar. Han kan ge en frid som ingen annan. Och han kan regera med en kraft som är så mycket starkare, och så mycket bättre och så mycket mer livfull än vad någon annan kan ge. Han är en källa som aldrig, aldrig, aldrig sinar. Vi ska bara be för dig just nu. Så bara du kan blunda om du vill och bara ta emot. Eller titta, men vill du bara ta emot ska jag be för dig just nu. Vill du börja be, Isabel? Mm. Tack. Tack Jesus. Tack Herre. Halleluja. Tack Jesus att du är den enda vägen, sanningen och livet. Tack att du älskar, du vill att alla ska komma till insikt om sanningen. Du vill frälsa alla och du möter varje hungrande hjärta som ödmjukas inför dig. Mm. Och Gud, jag bara ber specifikt för de människorna som är i kyrka idag, fast ännu inte har fått uppleva dig, ännu inte har fått blivit på nytt födda. Att en byggnad inte frälser, utan det är du, Jesus Kristus, som frälser. Så jag ber helige Ande om att du kommer att berör människor som hungrar efter dig. Kom och berör dem. Herre, Herre, helige Ande, du som ger liv, du som får oss att vända oss om från våra onda vägar och fram till dig, till livet, till sanningen. Halleluja, så kom och berör just nu. Kom och gör det bara du kan göra. Åh, tack Jesus. Tack Fader. Amen, amen, amen. Och där jag prisar dig. Yes. Jag prisar dig Gud för att du är frälsare, Fader. Du räddar, du tar en från mörker till ljus. Och jag bara tackar dig idag Fader för de människor som är där ute Fader som längtar efter att bli räddade Herre. Tack Fader. Jag ber Jesus Kristus att du skulle möta dem nu Herre Fader. Mm. Och jag bara tänkte på, eller under hela den här tiden så har jag tänkt på att Gud vill bota cancer. Så jag bara tackar dig nu i Jesu namn för att du är det namn som botar cancer. På korset bar du all sjukdom. Så jag talar till cancer att gå i Jesu namn. I Jesu namn ska sjukdom släppa. Och jag prisar dig Gud för det Fader. Att du har tagit vår synd och sjukdom på korset och genom dina sår är vi läkta. Halleluja för nytt liv. Wow, amen. Gud, han är så god. Och jag bara talar också nu till alla sjukdomar, alla smärtor återigen. Och bara stå med den bön att de ska försvinna i Jesu namn. Du ska inte vara under dem. Tack, du ska inte vara beroende av dem. Och din identitet är inte sjukdomar, det är inte smärtor. Utan din identitet ska förvara att du är ett Guds barn, du är älskad. Och också bara be med dig om du vill lära känna Jesus, om du vill ta emot honom som din frälsare. Du kanske inte vet vad det betyder, men han har dött för dig. Det finns någonting som kallas för synd då. Om vi har en skjorta på mig här va. Du kanske säger så här, men jag kanske har syndat lite grann, kanske gjort någonting som är fel, men det är inte så jättemycket. Behöver jag, men vad ska vi kolla på det för? Men du, om jag får en fläck på min skjorta här va, kanske ketchup, då säger inte jag att men den här är ju ganska ren. Jag kan ha den i alla fall. Det är bara några små fläckar, det mesta, den är liksom 98% ren. Det är bara en liten fläck av hela skjortan, det gör ju absolut ingenting. Nej, då säger jag ju att den här skjortan är smutsig, eller hur? Och släng den i tvätten. Minsta fläck, även i din själ, gör att din själ är smutsig. Du behöver slänga den i tvätten.
Och då är det ingen quick fix. Det är inte att vi försöker göra massa bättre gärningar. Om jag liksom försöker... Det här är synd, är någonting som inte går att tvätta bort, va? Själv. Det kommer bara bli värre. Nej, vi behöver tvätta det i Jesu blod. Och det rann en gång på korset för dig faktiskt. Det rann för dig. Och det är klart. Och du kan bara ge ditt liv till Jesus, och han kommer inte bara tvätta dig rena, han kommer ge dig nya kläder. Det är det han säger. Du kommer få ett nytt liv i honom. Han kommer liksom laga dig på ett sätt. Och han gör det på ett sätt som är fantastiskt. Och du kan bara be Jesus, nu kommer jag till dig. Tack att du älskar mig. Tack att du dog för mig. Och nu vill jag lära känna dig, Jesus. Och jag vill ge mitt liv till dig. Tack att du förlåter mig för alla mina synder. Tack att jag, när jag har bett den här bönen, är förlåten just nu. I Jesu namn. Tack Jesus att du har gjort mig helt ren. Tack Jesus att du har gjort mig helt fri i dig. Och nu bjuder jag in dig i mitt liv. Kom och var min vän. Kom och var du min kung. Jag ger mig. Jag ger upp allting inför dig. Jesus, fyll mig med din helige ande. Var med mig varje dag. Nu och för evigt. I Jesu namn. Amen. Så kan du be. Och sen börjar du följa honom. Vänd dig bort från synderna och låter honom få förvandla dig. För det är han bäst på. Och han kommer att ge sig nytt liv. Och du kommer vara frälst och tillhöra honom. Och det är det bästa du kan göra. Amen. Amen. Yes, amen. Vår kväll är slut här. Men tack att ni har varit med och delat. Så starkt och härliga vänner. Gud välsigne er, verkligen. Ja, broder. Och hoppas vi ses snart igen här. Verkligen. Så tack. Tack så mycket. Och tack, hörru min vän, att du har varit med den här kvällen. Och följt med. Och jag vill bara önska dig Guds rike välsignelse. En god natt. Och bara säga så här. Jesus älskar dig. Hej då.